Man tänker väl inför att det inte att det liksom är mest på ploj och bara en kul grej liksom. Men när man väl sitter vid bordet så då blir det lite mer allvar och då är det lite den som möter en skitspår. Marcus har skakat av sig gårdagens förlust mot ärkerivalen Petter Northug. Och med bara några timmar kvar till finalen laddar han om för att kliva in i EPT-finalen och möta de stora pokerproffsen. Det är som skönt att få värma upp lite fysiskt på något sätt för att man blir lite klarare i huvudet också. Man blir lite, jag tycker man blir lite mer kvicktänkt. Man får vakna till lite igen på morgonen. Pokerbordet är man ju inte alls särskilt känd. Man är ju som en fisk som säger. Liksom. Man har ju inte mycket att komma med där liksom. Det är lite kul att komma som slå underläge lite grann. I skidorna har man liksom pressen på sig och här har man ju inte riktigt där. Så att jag vill ju gå så långt som möjligt. Liksom, och det, jag vet ju att jag inte är så vass liksom, mot de andra spelar poker. Men man har ju ändå en chans när man är med. Och man, gör man det så bra man kan liksom, så finns ju alla möjligheter. Det är ju det som är så roligt med poker. Att man behöver ju kanske inte vara den här världsstjärnan för att kunna lyckas. Utan det går ju faktiskt om man har korten på sin sida lite grann. Och ja, har lite bra timing och flyt så kan man ju komma ganska långt. President of the European Poker Tour. I'm excited and proud to welcome you to the Poker Stars and Monte Carlo Casino EPT Grand Final. Ny dag i Monte Carlo och finalbordet närmar sig med stormsteg. Liv, Johnny och Marcus är fortfarande kvar i tävlingen. Trots att Roger får följa turneringen vid sidan om ser han till att hålla sig uppdaterad kring dagens startfält. Där! 31, 33. För Marcus blev pokeräventyret inte särskilt långvarigt. Jag fick par i 10 och kände att jag vill försöka dubbla upp där så att jag har chans att komma lite längre. Jag gjorde en all in och fick en syn på kung-kung. Man är inte så van så är det svårt att avgöra de här kritiska lägena hur man ska göra och när man inte ska göra en chansning. Liksom. Och förmodligen var det där ett sånt läge man inte ska ha gjort det egentligen. Men, ja, det är ju lätt att vara efterklok. Hade det gått in så hade jag ju suttit där med 80k och jag hade legat ganska bra.